Så nästa punkt på programmet, det är ju att jag tänker att jag stoppar in propelleraxeln. Och så ska jag göra det här skottet som ska vara här någonstans. Och då tänker jag så här att jag trär in propelleraxeln och så hänger jag det här lagret på, trycklagret, efter de här måtten som då är angivna. Och för att fixera propelleraxeln så tror jag att den här gamla godingen kommer till lagom till användning igen. Jag hade ju den när jag fixerade stävröret, när vi satte in det. Jag får modifiera den lite. Men meningen är att den ska på motorbädden här någonstans. Jag trodde precis att vi kom in på motorbädden. Spänna fast den där. Justera propelleraxeln så att vi får den i centrum. Nu med det här nya Aqua Drive så behöver det inte vara exakt centrum med motorn, utan det vi ska försöka åstadkomma, det är ju att vi har det i exakt centrum i stävröret. Att den sen ligger exakt centrum med backslaget, det gör ju ingenting. Då ska vi se här. Nu har jag fixat till den här mojängen så att den passar här. Den sitter dock inte riktigt i centrum här, men det spelar inget större roll för vi har ganska bra justeringsmål. Det jag ska göra nu, det är att jag ska trycka i propelleraxeln. Och sen vi får plats. Då ska vi se hur det här går. Den glider ganska lätt in. Det var liksom första försöket. Vi ska se här. Det här kan man ju då justera både upp och ner i sidled. Det känns väldigt mycket i centrum. Men jag ska mäta lite för att det är väldigt. Nu ska vi se här. Nu har jag filat till en mall. En mall för hur det här skottet är tänkt att det ska se ut. Det blir dock nog tvungen att såga upp det här. Så det är någonting. Och likadant på denna sidan här. Det kanske blir lite mindre där. Jag funderar på det. Men när man ska installera den här sen. För då blir det först på med tätningen här. Och den tätningen, den kommer att gå ut så långt så att jag kan liksom inte trä in den, det här lagret, om man säger, här utifrån. Så därför så behöver jag kunna sätta ner det här, och så behöver man den skåran där för att kunna sätta ner den. Eller man behöver avståndet däremellan för att kunna trä ner den. Och så därför så måste jag såga upp det här, för annars hade det känts bra med att ha skottet helt både upp och ner, om man nu hade kunnat trä in det där, men det går tyvärr inte. Och det är likadant den här nedsågningen som är här. Det är på grund av att det ska ljuddämparen kommer att ligga här. Och det är också precis att det får plats. Men det är i alla fall att ta hänsyn till. Och jag har också, det syns där om man säger, jag har satt den lite så att den lutar lite grann. Den ligger inte i våg med det, utan den lutar lite grann. Och det är väl för att få så mycket
komma in på skottet så mycket som möjligt. Och sen så är det väl också meningen om att säga att jag ska göra någon typ av knä här vid. Både här och så här. Det här, det är en sån här 4 mm glasfiberskiva. Och jag tänker bygga det här skottet utav den, eller de skivorna. Och så tänker jag såga till 5 eller 6 sådana och laminera ihop. Precis som jag gjorde med den här balken och det här som jag har gjort. Jag ska bara överföra från den här mallen till den här glasfiberskivan. Och så ska jag såga till en. Och så vill jag ha upp den här ungefär 1 cm. Men vi ska gå ner där ändå. På ett ungefär. Så vi ska upp dit någonstans och så ska vi ha centrum på den där. Så där kanske vi har något. Så kan jag i alla fall rita efter den, menar jag. Där är vi. Vi ska upp dit. Dit där någonstans. Så där, då tror jag att vi har någonting som vi kan använda. Så. Jag vet inte, det var säkert ingenting i det där som kommer med. Vi kan inte så långt. Så där. Den första tror jag. Jag ska se hur långt vi har det här emellan. Där har vi 85. Vi ska också se hur långt vi har det här emellan. Där har vi 260. Och det tror jag faktiskt är exakt det vi ska ha. Det jag tänker, det är att jag tror att jag vill däråt, så att det är några millimeter för kort här. För då kan jag alltid lägga i med en bricka här, eller skimsa med en bricka för att komma upp, för att komma ut i värre om jag är för långt bort, så att vi har typ 173 eller något sånt här. Så måste jag lite som slipa för att få bort det här, så jag tänker att jag är. Det är bättre att jag har 5 mm på den sidan, för då skulle jag alltid kunna lägga till ytterligare en sån här skiva emot den där, tänker jag. Och sen då när jag har fått det här till att passa, så måste jag ner hit och så måste jag slipa rent här där jag har målat.
Jag vet inte. Jag får slipa en bra bit här vid för att få dit det här knät som vi ska ha här. Och sen tänker jag också att inledningsvis så plastar jag bara dit en sån här. Och det gör jag med sån här för tjockad epoxy. Sätter dit den. Och sen när jag har, när den då har fått sätta sig, så lägger jag på glasfiber och epoxy. Och så ytterligare en skiva och sen glasfiber och epoxy och så ytterligare en skiva tills jag är uppe i de här, jag tänker mig 25 mm eller något sånt här, som den här ska vara. Där är det tänkt att den ska ligga. Men jag tror faktiskt att man kan få ihop det. Att det går att få ihop. Jag tror vi fortsätter på den vägen vi är inne på.